Innan lunch så hade vi ju mycket exempel och diskussion kring flexibilitet i flera olika former. Nu kommer vi ha ett fokus på trygg och resilient energiförsörjning här i ett första skede. Och jag tänkte att jag skulle börja med att bjuda upp den första talaren. Men innan jag gör det så tänkte jag berätta att vi kommer göra som så. Vi kommer ha två presentationer om 5-6 minuter. Och sen kommer vi bjuda in två personer till så att vi får fyra på scenen. Jag kommer strax introducera dem. Och då får ni också möjlighet att ställa frågor. Så, då börjar vi. Så först så vill jag välkomna Sonja Berlin. Du är professor i hållbara och integrerade energisystem. Också skolchef, KTH för elektroteknik och datavetenskap. Ja, välkommen. Du ska berätta lite om ett av projekten som du är involverad i som heter Rediset. Tack så mycket. Mår ni bra allihopa? Ja, men vad fantastiskt. Då kör vi igång. Då hoppas jag att jag kan se här vad jag ska presentera. Det här hjälper, eller? Kommer upp. Där, okej. Okay. Då så. Då var den som jag saknade. Vart kom man peka? Okej, okay. Då har jag glädje att berätta lite om ett projekt som heter Rediset. Som står för Resilient Digital Sustainable Energy Transition. Och som är ett nordiskt projekt. Som är ett samarbete då mellan Svenska Kraftnät, Statnät och Fingrid. Med KTH, med Vasa universitetet och med FFI, så Försvarsforskningsinstitut i Norge. Med, och som är sponsrat av Business Finland, av Energimyndigheter och Nordic Energy Research. Så hoppas att jag har med alla. Och så har vi några industripartner med också. Jag ska se om du får upp nästa slide då. Då var det, jag fick tre frågor. Så vilken utmaningar ska vi då adressera? Då är det så att om vi pratar då om framtidens energisystem, där ett otroligt, otroligt komplext, sammankopplat, sektorkopplat, digital, integrerat energisystem. Med förstås då elsystemet som en backbone. Och man säger då internationellt, säger man att det är ett cyber-physical system. Men då, för att referera till en som var tidigare upp på scenen, den där människor är inblandat också. Så det är inte bara cyberfysisk, men det är också en social cyberfysisk digital då, system. Med många kopplingar och avhängigheter som är väldigt, väldigt svårt för den gemene man att förstå egentligen. Och då är det så, och hur säkrar vi då resiliens eller motståndskraften och tillförlitligheten i ett sådant komplext system? För det är inte bara så enkelt. Så vad vi ska göra i det här projektet är att ställa oss frågan. Kan vi då analysera framtidens kraftsystem och då identifiera och upptäcka och förebygga de möjliga svagheter i systemet? Och vilken är de svagheter i systemet? Och vad är de möjliga hot som finns? Och var kommer de ifrån? Då är det så, är de olika internationella och nationella aktörer samt marknadslösningar i olika utsträckningen då påverkbara? Hur mycket påverkar de systemen som helhet? Jag kommer strax ge ett litet exempel på det där. Så vilken forskning ska vi då göra? Det är att vi utforskar olika scenarier av framtidens energisystem. För att vi har kanske den tanken om vad vi är idag. Men jag brukar säga att om du ser på energibehovet eller elektricitetsbehovet som vi vet internationellt. Då kommer för exempel elektricitetsbehovet i Europa kommer öka med en faktor 4-8. Så en faktor 4-8. Så om vi tänker hur mycket elektricitetsproduktion vi har idag och med de utmaningar när ni ser med priset, vi står bara i början. Det här i Europa, vi kommer att behöva öka vår produktion med 300%. Ibland frågar man mig, kan vi ersätta kärnkraft med vindkraft eller något sånt? Det är inte ens frågan om. Frågan är, vi behöver allt som vi kan för att nå de där klimatmålen som vi ska nå. Så hur kommer ett sådant system se ut i framtiden?
Då ska vi undersöka också då tillförlitlighet och motståndskraft från ett socio-tekniskt perspektiv. Vad kommer hända om det går ut en Twitter-meddelande eller ett meddelande på Instagram eller Be Real eller Facebook och så säger nu att ja, nu är alla elektroner i systemet radioaktiva. Ni behöver omedelbart stänga av all elbilladdning. Hur många går på den myten? Folk som inte förstår sig riktigt på elkraft och elsystemet, de kommer att tro på det där och de kommer att stänga av sin laddning. Och hur mycket påverkar det den plötsligt tapp i last? Hur mycket kommer det påverka balansen? Det är sådana där frågor som vi ska utforska i det här projektet. Och då är det också så att det finns många teknologier. Vi pratade lite grann i morse om aggregator. Det kan göras på massa olika sätt som beskrevs. Jag vet att i Norge gör man det för exempel på ett helt annorlunda sätt än i Sverige. Och hur kan vi tillämpa dem bäst på en kritisk infrastruktur? För att just nu är den kritiska infrastruktur organiserad på ett sätt som kanske inte är så mottaglig för cyberattacker. Men om vi går till ett system som vi tror att vi kommer ha i framtiden, då blir vi mycket mer sårbara för cyberattacken. Hur försvarar vi oss mot dem? Så vi ska testa och simulera då olika scenarier och designa då kriterier och lösningen som de kommer hjälpa och förebygga de olika störningar som vi har. För att vi vet att vi har den mänskliga faktor, vi har extrema klimathändelser som kommer hända, storm, ising etc. Och vi kommer ha nya former av digital sabotage som kommer kanske från ett ställe som vi inte har tänkt på. Så vi ska utveckla och systemdesign och motståndskriterier för olika kritiska händelser. Och vi ska undersöka och utveckla de lösningar men också se på vilka affärsmöjligheter som är hållbara som jag nämnt tidigare också. Där har vi en lösning. Så frågor som vi ska besvara i det här projektet. Hur ska framtidens energisystem ut? Vad är de möjliga svagheter, hot och oönskade händelser som finns där? Hur stora blir konsekvenser från möjliga digitala cyberattacker och social manipuleringar som pågår? Vilka är de som påverkar balansen och tillförlitlighet mest? Och hur kan vi förebygga dem? Och hur kan vi försäkra oss att systemet har motståndskrafter? Vad vi vet att vi blir attackerade, det sker dagligen. Men frågan är hur vi återhämtar oss från en sån där attack snabbt och hur mycket av systemet som vi kommer att slå ut. Och vilken åtgärder behövs tas för att reducera konsekvenser. Så jag tycker det här är ett jättespännande projekt som jag är tacksam för att vi har fått finansiering för. För det här är väldigt banbrytande forskning. Där är det gör forskning på ett system som inte finns än. Och hot som vi inte vet om. Så det blir mycket spännande. Så jag tog min tid ute. Då tackar jag för uppmärksamhet och då får du ta över. Tack.